datorn ja. Där och jag sa till dig. Ingen filt, stäng av kameran. Ja. Vad svårt. Ja. Här. Vad svårt. Svårt det kommer för dig va? Där. Kan du köra den där kasta pilen? Ja. Kasta pilen. Ja. Vi får se. Pappa, jag kan säga ja, men du sa bra. Ja, det är svårt att vinna det här. Men en del vinner ju, så det är inte omöjligt. Va? Det är inte omöjligt. Pappa, ett spel är omöjligt. Klättra på blå. Det är omöjligt. Kom med.
Vi köpa mat på den. Sankt Edens ögonsjukhus.
Ska vi ha fast här? Thank you.